Namaste, jag heter Usha Balasundaram. Jag undervisar indisk dans, Bharatnatyam i Botkyrka kulturskola. Bharatnatyam betyder bhava, raga, tala. Bhava betyder ansiktsuttryck, raga, hunger, tala, rhythm, takt. Så när vi dansar, vi använder mycket med handrörelsen och ansiktsuttryck och ögonrörelsen. För exempel, när vi använder ögonrörelsen, takke dimmi, takke dimmi, takke dimmi, takke dimmi. Så. För exempel, den handrörelsen när vi dansar, vi explain, den är vattnet, fisken i vattnet och i vågor. Och här är fjäril, en sköldpadda i vattnet och blomma. And the bees. Så den är några handrörelser jag visat nu. Också vi gör mycket med takten, det tala när vi dansar. För exempel, dalanku takke diku takke ta dingina to. Takke takita takke takita takke takita dervdo. Dalanku takke diku takke ta dingina to. Takke dimmi takke dimmi takke dimmi takke dimmi. Takke takita takke takita takke takita dervdo. Så den takt vi använder med foten när vi dansar. Dhalang kutaka diku takata dikina tum. Takka dimmi takka dimmi takka dimmi dimmi. Så nu ska jag visa lite dansen med ansiktsuttryck och med foten och handen. Hur vi dansar med indisk dans.